Idag kommer Sverigedemokraterna att begära en misstroendeförklaring mot statsminister Stefan Löfven. SDs vikarierande partiledare Mattias Karlsson säger till Ekot att Löfven brutit mot en lång rad tunga löften och undantagit svenska folket en möjlighet att få säga sitt om den krångliga parlamentariska situationen. Allianspartierna har sagt att de inte kommer att stödja avgångskravet i riksdagen idag.